Hallå YouTube, välkomna till en ny video här på Kevstor Kebab. Idag ska vi köra ett nytt golfspel, alltså inte Golf with Friends som vi brukar köra, utan det här heter Golf It. Japp, och ni gillar ju våra golfvideos, så att vi hoppas på att ni gillar det här med. Det här är första matchen, och nu så kan vi kollishas, så nu kan vi träffa varandra, Kebbe. Okej, okay, oj. Gilla videon allihopa, om ni vill se mer Golf It, kommentera direkt vad ni tycker. Nej. Ja, men då får du, jag råkade komma ut åt musen. Du vill trycka, tryck på en gång. Nej, kan du flytta på dig så jag inte åker in i dig? Amen. Rör på dig. Amen. Vad är det som händer? Jaha, det är nya knappar kanske, eller? Noob. Vad gör man då? Åh, jag fattar. Okej, jag fattar. Det här är mycket svårare, Kebbe. Alltså man ska dra fram den själv. Ja. Ja, men det är skitsvårt. Ja då. Woo, buggy. Hur många slag har du, Kevin? Ja, skitmånga. Det här var mycket svårare, ja. På Golf with Friends så klickar man liksom bara, men här måste man slå själv. Det blir mycket svårare. Alltså man måste dra fram musen. Jaha, fick du 7 slag. Okej. Okay. Ja, det jag tycker att det där räknas. Hur kollar man free, kollar man? Oj. Det här är fel. Eller det går inte? Nej, det går nog inte. Ska vi? Oj, nej, fisk! Men fan, nu gjorde jag också det. Nej, fan också. Det, ja, vi måste ha snabbare fart. Men det här är väl idiotskit. Men den alltså, där kommer ju inte klara. Man vet inte hur mycket man måste ta i, kolla. Kommer du in eller? Oh, nej. Du då? Nej. Vad jävla vad svårt det var. Ja då. Ja, ja yes. Alltså. Fan. Ja, vem hade mest? Samma tror jag. Nej, jag hade 6. Jag failade mer alltså. Nej, jag tror du puttade ut mig. Mycket möjligt. Kan vi det? Nej! Okej, kör! Nej, du sköt tillbaka mig till spån! Så jävla ägt! Nej! Yes! Jag missade den! Hur fan missade jag den? Jag blev stressad för att du kom bakom mig. Jag tänkte att du skulle knuffa ut mig. Ja då. Nu, alltså nej, jag fick 7. Vad fick du? Jag vet inte, 7. Skönt. Fan. Ska vi? Nej. Men fan. Nej, man måste ta hårdare. Nej, det här. Alltså, för jag vill ha hole in one. Nej. Jag får fega. Ja då. Alltså. Nej. Jag kommer här nu. Åh jävlar, det här blir svårt. Jag klarar första. Jävlar, det här blir svårt. Tänk så vinner jag det första nya golfspelet. Nej, kolla, jag åker ner igen. Nej! Röven. Nej. Åh, penis. Nej. Oh my god. Vi kommer ju förlora nu. Jag vet. Det blir inte ens en match länge. Är du straffslag här med eller? Nej, 12. Vad hade du? Typ 5 eller? 4 kanske. Oh, wow. Nej. Ja, det här kanske är det spelet du vinner på. Hey. Oj, där kommer jag. Ja, tack. Okej, varsågod. Ja, tack. Ja. Nej, jag fick börja om på span. Nej, jag... Där kommer jag. Nej, Kevin kommer fan ta det här. Vad fick jag, 5 eller? 6, wow. Det är skitbra. Det är jag som hjälper dig. Oj. Så där skulle du inte göra, Kevin. Det där var så löst som jag slog, så det är helt sjukt. Den här är asvår nu. Nej, jag hjälpte dig! Nej, det tror jag inte. Jo, jag tror det.
Yes! Kom igen. Kom igen. Yes. Yes. Nej. Fan också. Jag hjälpte ju dig, din jäkla. Oj. Man ska inte ty så mycket. Nej, jag märkte det. Ja då. Nej, jag failar. Alltså, tror du man kan få hole in one eller? Ja. Nej, jag flög ut. Aj. Nej, jag flög ut. Ja, men alltså, jag kommer så stor torska på det här. Det är helt sjukt. Hur kan det vara så dålig på detta spelet? Jag vet inte. Känns som jag vinner de flesta spelen nu för tiden. Nej. Jag har inte vunnit. Jag har vunnit senaste golf du. Åh, Kev äger sönder mig. Är det då? Fan mörkt det är. Det är någon bugg. Alltså, jag är så grym. Birdie. Alltså, jag är så jävla kass. Oh. Ja. Det var snygg. Ja, det var helt okej var det. Det var helt okej. Nej. Oj, det var nu lite hårt där, ja. Och det var lite löst. Våga skjuta ut mig. Mm. Oj! Det var någon konstig grej, eller va? Nice. Alltså, Kevin kan vinna så hårt, YouTube. Jävlar! Vad leder du med 10 eller? 9? Jag fick 2. Det är inte över, fanns det över. Åh, fan! Ja, men alltså, håller jag på med nu. Sluta. Nej! Yes. Ooh. Rulla! Kom igen. Ah, nice. Ja, det var ganska dåligt. Kolla, nu leder jag ju bara med 4. Fan! Oh, nej, wow! Wow, jag sköt världens lösa slott. Nej! Det här är riktigt bullshit, man. Nej, alltså, det var så löst ibland. Nej, fan. Yes. Det här var mycket svårare, man måste slå själv alltså. Du leder med 7 bara, om du failar nu så kanske... Nej, jag kom tillbaka. Stanna! Fan då. Kebab! Nej, va? Oj. Hej! Just det, din tracker. Fan! Ja. Jag visste det, jag såg det hända. Jag satte den, nej! Jag satte den nästan med den. Oh. Så jäkla onödigt. Du fick nu mer... Nej, du fick mindre i alla fall. Va? Ja. Vad ska vi nu då? Ser du målet? Nej. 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 Wow. Nej. Nej! Yes! Åh, din jävla trucker alltså. Alltså, så fan vad onödigt. Jag hade kunnat få typ 2 slag, 3 slag. Men så skulle jag börja putta dig istället. Fick jag 6 bara för det. 66, 73. Det var 4 stycken kvar. Vad ska vi göra nu? Finns det någon Holy One chans eller? Nej, jag åker tillbaka. Alltså, fy fan. Wow. Varför åker jag framåt här? Nej. Fy fan, vad kast du är på detta. Yes, nej, så trillar jag ut. Fan. Oh my God. Du fick mindre i alla fall. Åh, det här var jag inte. Ingen höjdare på alltså. Nice jobbat. Du kom tillbaka igen. Nej. Wow. Wow. Nej, nu har jag ju fått panik här, känner jag. Nej, det här är inte bra. Nej, jag åker här. Nej, jag åker tillbaka.
Nej, jag åker tillbaka igen. Det här är jättesvårt. Alltså hur fan jag har throwat detta känner jag. Mm, jag med. Jag fick 7 strokes så att... Det ja, jag har ännu mer. Nej, 9, okej då. Står det nu då? Åh, 80, 86. Alltså om du bara failar... Nej. Yes. Du försökte va? Ja. Ooh. Klara. Ja. Men fan vad sjuk. Alltså jag är skillad. Nej, vad tur du har. Va? Nej. Yes. Yes, yes, yes. Yes. Ooh. Nej! Nej! Nej, det var så nära, Kebbe. Yes! Oh, kom igen nu! Här kan han fejla. Men vad fan, vad ska man göra? Ha? Kom igen! Vad fan ska man göra då? Nej, ja! Och, är det nu jag vinner? Nej, vad fan är detta? Men va? Nej! Ja! Åh, var det sista? Ja, vann jag då eller? Jag vann! Jag vann! Jag vann! Jadå! Kebbe! Nej, jag tycker att det är... Guld i krona! Jag tycker det här är lite konstigt. Jag trollade ju bara dig. För jag ledde så mycket. Knuffade ut dig för du var så jävla dålig. Så jag tycker jag vann egentligen. Alltså så här, jag kämpade inte för sista rundan alltså. Jag kämpade inte för sista. Ändå. Jag vann första golffilmen med allihopa. Gilla videon, kommentera. Vilken jävla comeback eller? Comeback. Okej, bra spelat. Alltså jag ser det som en vinst i sig. Okay, ja, jag gör det fast du förlorade med 2. Jag ser det som en vinst. Ja, tumme upp videon, subscribe. Vi hörs, ha det fint. Just det, kommentera om ni vill se mer golffit på kanalen så löser vi det. Hej då allihopa. Hejdå. Bye bye.